Och vi har cirka 100 meter kvar till start. 50 meter. Startbilen har lämnat fältet. Ett Aramis Face öppnar bra. Här kommer också tre Canali. Längre ut fyra Herbie Peak. Sex Ottens Filosof. Tre Canali testar mot ledningen och tar den för ett Aramis Face. Fyra Herbie Peak. Galopp för nummer fem Be a Winner. Samtidigt är fyra Herbie Peak fram utvändigt om tre Canali. Tredje häst är ett Aramis Face. Ur den första kurvan har nummer fyra Herbie Peak tagit hand om ledningen. Leder före nummer tre. Diskvalificerad nummer fem, Be a Winner, Jörgen Lorentzen. 500 meter, 1.09,7. Fyra Herbie Peak, tre Canali. Först häst i andra spår, två Jumeira Boko. Tredje par invändigt för nummer ett Aramis Face. Och nummer åtta Man U på utsidan. Sedan är det ett 9 Al Pacino och 7 Jelly Bean Meras. 10 Holfastam, 6 Ottens Filosof. Och så nummer 11 Forest Hornline. Ut på sista bort till långsidan. 4 Herbie Peak. Före nummer 3 Canali. Utvändigt är nummer 2 Jumeira Boko. Upp till 1000 meter efter en 13,0. Andra par utvändigt för nummer 8 Man U. Då kommer attack i tredje spår från 7 Jelly Bean Meras. Hästarna in i sista kurvan med 4 Herbie Peak i ledning. 2 Jumeira Boko snett på utsidan. I tredje spår kommer 7 Jelly Bean Meras. I rygg på ledan 3 Canali. Mellan hästar 8 Man U. Med i spåren också nummer 10 Holdfast Am. Först in på upploppet kommer nummer 4 Herbie Peak. Före 3 Canali, 2 Jumeira Boko. 4 Herbie Peak leder före nummer 3 Canali. 4 Herbie Peak före 3 Canali som försöker den sista biten. 4 Herbie Peak eller nummer 3 Canali. Det blir 3 Canali! Diskvalificerad nummer 7, Jelly Bean Meras.